starta bra här nu tycker jag. Han är fin som jobbar. Nu kommer han komma runt den här magiska dygnet. Han blir duschig på att styra genom trycket, styra i vågorna. Det är lite där han rör, så han måste försöka sträcka på sig och komma ut med kroppen så mycket som möjligt. Oj, kommer gärna in i lite optimisthänget. Jag känner mina bladiser, så tänker jag på här och sen så... Där kommer den.